Hej och välkomna till serien Hugo undrar. Hugo undrar hur dessa tjejer kommer lösa det om det regnar i detta tält. Förfråga, nej, inte förfråga, men en uppföljning av första delen av Hugo undrar. Så vi andra som har kupoltält har något, shit, nu kommer man med förtältet. Vi klipper in. Klipp.